Ja, inte bästa förhållanden att spela in film på det här med ljusförhållanden. Om vi tar upp mobilen, trycker på den knappen. Tada! Så får vi ljus i stallet. Kan alltså styra ljuset i stallet via mobiltelefonen. Och jag tänkte prata lite mer om ljuset här i stallet idag. Vi har satt upp nya lysrörsarmaturer som vi har berättat om tidigare. Ett filmklipp längre bak i vår videoklippsamling. Kan lägga en länk till det nere i beskrivningarna så att ni kan få veta mer om själva lysrören. Men de här lysrörsarmaturerna, eller lysrör, det är LED-armaturer, det är LED-belysning, kan jag också dimra ifrån mobiltelefonen. Och tanken med det är att vi ska kunna simulera en långsam soluppgång och en långsam solnedgång här i stallet för djuren. Och så kan vi automatisera och ha det släckt under dagen när inte djuren är inne. För här är det ju ett häststall så hästarna är ute på dagen då. Det tänkte jag berätta mer om i dagens film. Det är här man kom in i häststallet. Och här på väggen så har jag satt upp en trådlös strömbrytare. Den är bara upptejpad. Det är en tunn trådlös strömbrytare som man kan tejpa upp eller skruva upp vad som helst. Egentligen för att styra belysningen. Här är det två knappar. En vänsterknapp som styr belysningen inne i stallet. Högerknappen styr belysningen utanför på stallbacken utanför stallet. Så här kan jag, härifrån så kan jag då sköta belysningen och tända och släcka. Det är också så att om det är släckt och jag trycker på knappen och håller den intryckt, då kommer den att dimra upp svagt och så kan jag välja vilken ljusstyrka jag vill stanna på genom att släppa knappen. Och jag kan göra så när jag släcker också, eller ja, man kan dimma neråt eller då uppåt så att man kan hitta precis rätt läge på hur man vill ha belysningen. Men hur fungerar det här då? Jo, det fungerar tack vare den här, en plaid som vi har satt upp i en dosa här. Det är en kontroller som heter CTR01. Och att vi har valt just den här, det har sina randiga rutiga skäl. Det är en kontroller som har ingångar. Alltså du kan koppla en återfjädrande strömbrytare, en vanlig strömbrytare eller rörelsevakt på en ingång. I vårt fall så använder vi den här trådlösa strömbrytaren istället och skickar en signal till denna att den ska aktiveras. Så att då kan vi göra det trådlöst så att den här kan ju sitta uppe i taket så nära lamporna som möjligt. Den här modulen är ju väldigt liten. Och tanken är att den ska kunna läggas in i en dosa bakom en strömbrytare eller vägguttag eller så. Det man ska tänka på som inte vi tänkte på från början när vi sa att vi skulle ha in den här i en dosa. Det är att den dosan som sitter utanpåliggande på väggen hade en skruv i mitten. Men då fick inte den här enheten plats. Så man behöver ha en dosa som är tom, har tillräcklig plats för själva formfaktorn där. Men det var lätt att byta den dosan så att det löste ju sig. Och den här, den kan bryta en last som ett vanligt relä på 16 ampere. Här nere så har den ingångar eller utgångar för det. Och det betyder att man kan via den här strömbrytaren bryta till exempel lampan på stallbacken bara på och av. Men att vi valde just den här varianten, det beror på de här två utgångarna som är här uppe. För den kan skicka en signal till en armatur som har möjlighet att styra på en likspänning från 0 till 10 volt eller från 1 till 10 volt. Och det är det vi utnyttjar på de lamporna vi har i taket eller de lysrörsarmaturerna. För att de har en speciell ingång på sig så att man kan styra då genom att ändra den signalen här och så dimra. Så att vi har dragit femledare då fram till varje lampa med nolla, jord, en fas och så en plus minus på 10 volt då till varje lysrör.
Och de här lysrörsamaterna, då kan man ju koppla det vidare. Men då ville vi välja att lägga den här så nära som möjligt. Så vi har en dosa i taket där man kunde sätta den här. Fram till den dosan så räcker det ju bara med vanlig 230 då. Och sen så har vi den trådlösa strömbrytaren borta på väggen som vi kan styra det eller via en app. Och nu behöver man inte ha mer än en sådan här. För i denna så kan man schemalägga när belysningen ska tända och släckas. Det finns också ett astrour som känner av när det är solnedgång och soluppgång. Beroende på var man finns då så vet den när det är soluppgång och solnedgång tidsmässigt då. Så att då kan den styra helt och hållet med bara en sån här. Men vi ville kunna styra lite mer så därför skaffade vi en gateway till den här. Vi ville då ha en sån här, en played gateway, för att ansluta till nätverket. Vilket ger exempelvis möjlighet att styra våra played puckar på distans. Det är så också ska jag säga det, att har man flera sån här puckar så hoppar signalen mellan puckarna. De når ungefär 10 meter, så har du ena änden av huset och så har sådana här puckar på vägen. Så pratar de med varandra så att man kan styra genom att signalen hoppar emellan dem runt hela huset och ut till ytterlamp eller vad det kan vara. Och det är likadant, det hoppar till den här då så att man kan styra via det meshade nätverket som det brukar kallas. Och på distans. Via själva mobiltelefonappen som finns tillgänglig. Som gör det möjligt att styra på distans om du har den här. Vi vill ha den här för att kunna koppla in det till en hemautomation. Det går. Det finns kod för att koppla in den på HomeKit, Apple HomeKit. Så om du kör hemautomation via Apples egna HomeKit så kan du styra all belysning via den då och bygga upp automationer att så fort du lämnar huset, den känner av att alla har lämnat huset, så släcker den all belysning. Eller så känner den av att du kommer hem och kan tända belysning efter det. Den här koden går också att använda till att koppla in den på Home Assistant, vilket vi har gjort. Och det ger ju möjlighet att utöka automationsfunktionaliteten till andra sensorer och kombinationer av olika rörelsesensorer och inte bara att finnas i Plays ekosystem då, utan man kan ju ta sensorer och enheter från andra tillverkare också och koppla ihop och bygga ihop sin automation. En sak för vår del det är ju att vi har flera byggnader och den här gatewayen, då kan vi bygga ett nätverk här nere i vårt stall och ändå ha det ihopkopplat med vad som händer uppe i manhuset eller runt omkring på dit inte Plaid Mesh-nätverket når helt enkelt. Så därför tyckte vi det var bra att använda en Plaid Gateway. Vi valde ju den här Plaid-pucken för att det finns 0-10 volt eller 1-10 volt rättare sagt. Som passar till våra lysrörsarmaturer här. Men de har flera olika som är olika konfigurerade här nere. Det finns någon som har 2 stycken utgångar. Så man kan styra 2 stycken olika ljuskällor. Och då har de nog strömbrytaringångarna på ovansidan tror jag. Och det finns med som man kan dimra. Som fungerar som en vanlig dimmer och inte med den här 0-10 volten. De har spot. Och någon LED-list och lite sådana saker som man också kan styra via deras app som ingår i Plaids ekosystem. Plaid är ju först och främst en belysningsstyrning. Och anledningen att vi vill koppla in den till vår Home Assistant är ju att vi vill ha möjlighet att göra andra styrningar också. Men jag lägger en länk till den här, en affiliate-länk till Shell & Company som ger oss en liten kickback. Nu har vi köpt den för samma pengar som alla andra gör, men om du tycker att det verkar spännande att använda den länken så får vi en liten krona tillbaka på det. Men det här är häftigt. Vi håller på att labba för att få rätt schema för att kunna dimma så att det blir snyggt och trevligt här för djuren i stallet.
Och så kan man skicka varning om man har glömt att släcka belysningen eller så. Men det kan ju vara så att man är på dagen och tänder belysningen och så går man härifrån. Och så ska det egentligen vara släckt och då kan man skicka en liten varning när det inte rör sig i stallet och belysningen fortfarande är tänd. Jag vill visa dig också att, att jag talar sen. Jag är inne här i vår HomeKit och klickar jag här så kan jag gå in här och så kan jag styra den belysningen. Genom att bara dra med fingret så här och så kan jag släcka den helt och hållet. Och byter jag app här till vår Home Assistant så kan jag styra belysningen här också faktiskt. Se om jag kan komma åt här, det är inte riktigt helt lätt. Tar det lite fördröjning på den här innan den ändrar belysningen här. Kan vi dra ner den till jättesvagt där igen. Och så kan vi släcka den och vi kan tända den. Och vi kan höja belysningen till max där. Jag tycker det är lite roligt med teknik och vad man kan göra med en sån här liten puck. Det är rätt häftigt. Koppla den till mobiltelefon och annan automation. Tycker du det är intressant? Skriv det i kommentaren om vi ska göra fler filmer. Vi har några gamla filmer där vi har pratat lite om Home Assistant som vi kopplade några sensorer till för att bevaka lite temperatur och så. Sen var det ju så att jag fipplade med den så att filsystem och allting gick sönder så att allting raderades. Men nu har jag startat om med en Home Assistant och håller på att göra lite mer. Och ska jag berätta något om det jag gör så skriv det i kommentarerna. Sätt en extra gilla på den här filmen så att vi känner till det. Men jag tycker att det är lite häftigt att man kan köra det från mobiltelefonen och just det här. Vad kan jag göra för automationer med temperaturer, med ljus, med rörelsesensorer och så vidare. Det finns mycket man kan göra för att automatisera en småskalig gård också. Så det, vill ni göra sådana filmer så hade det varit kul att göra det. Botanisera i de gamla filmerna tills nästa film. Så säger jag hej hej från Sundhult.